Hallå allihopa, Rickard här från SMP. Och idag har jag med mig vårt lilla husdjur Rito. Säg hej Rito. Nej, han kan inte prata. Skitsamma. Det är så att idag kommer det inte bli någon stream hörni. Det är fredag idag och jag har massvis att göra. Så tyvärr hinner jag inte streama. Jättetråkigt hörni, det är jättetråkigt. Det har blivit flera dagar nu när det inte har blivit någon stream. Men ja, det är ju så ibland att man har annat att göra. Jag försöker att hålla på lite och redigera lite videos hörni. Jag håller på med 3 stycken samtidigt, så det är ganska mycket nu. Och dessutom så, det är fredag. Vi har saker att göra. Imorgon kanske det inte heller blir något, eftersom att min syster fyller år och vi ska åka dit och hälsa på. Så vi får se hörni, ni får ta det med en nypa salt. Jag hoppas att det är lugnt. Jag hoppas att ni förstår. Det är som så, det, ibland kan man inte. Så enkelt är det. I alla fall hörni, vi hade skitkul igår när det var 1v1-turnering. Gud vad vi skrattade, det var så fruktansvärt roligt. Och det är en av videosarna som kommer att komma upp inom kort. Jag kommer att sätta ihop alla kills och deaths som blev under den turneringen. Och alla roliga händelser och roliga uttryck och skrik och allt sånt där. Det var superkul hörni. Tack för att ni ville vara med och göra den kvällen till något speciellt. Vi har ju sagt att vi kanske kommer göra en dag till en 5v5, alltså SMP mot tittare. För att det är så många som vill spela 5v5 eller 2v2 eller vad som helst. Men då kan man slå ihop det till 5v5. Och vi har funderat på det. Vi ska prata lite mer om vilken dag just som passar bäst för alla. Men som det ser ut så verkar fredagar ligga ganska bra till. Så att säg till exempel nu, jag säger inte att det är fredagar, men säg till exempel att det är fredagar, då kommer vi med andra ord att varje fredag köra SMP mot tittare. Det skulle vara jättekul hörni, för att ni är fruktansvärt duktiga på att spela. Ni skulle säkert vinna. Anledningen till att vi har vunnit hittills tror jag är för att vi ofta spelar 5 stycken, så vi har ändå lite koll på varandra. Men en mot en så tror jag att extremt många av er tar oss. Och jag tror att det kan bli fruktansvärt jämnt och framförallt extremt roligt. Vi har ju satt upp en Discord-länk som alla kan använda. Jag har länkat den i beskrivningen under och kommer att göra det från och med nu. Och det ska vara en länk som inte går ut, utan ni ska alltid kunna använda den. Och det är en kanal egentligen, det är 3 kanaler, men det är en kanal som ni kan vara i. Och den heter Partyfolk. Så ni kan bara hoppa in där och snacka med varandra, försöka spela med varandra och ha kul så där. Vi försöker verkligen att ordna så att vi formar ett form av ett form. Skitsamma. Av community i alla fall. Och ja, jag hoppas att ni tar del av det. Vi kommer även, hörni, det här är en litet ämne som jag aldrig gillar att prata om. Men när det kommer till pengar och sånt där. Vi har ju inte satt några, men monetization, alltså vi tjänar inga pengar på YouTube, utan jag har tagit bort det bara för att ni ska slippa reklam och sånt där och bara kunna kolla på videorna och ha roligt. Även om vi hade haft monetization på, så skulle vi inte tjäna någonting. Men vi har gjort så nu även att om ni vill så får ni jättegärna donera till oss. Det är absolut ingenting ni behöver göra. Men känner ni att ni vill stötta oss och hjälpa oss lite, det kommer hjälpa oss med saker som att kanske någon gång ta oss till Dreamhack. Vi kanske sparar ihop pengar så att vi kan köpa biljetter till att åka till Dreamhack. Om ni då vill träffa oss så finns ju chansen då. Det är lite saker sånt där. Vi kommer inte bara använda pengarna till att gå och köpa glass eller cola på Ica, utan vi kommer ju använda dem till kanalen. Vi kommer investera de pengarna i kanalen. Möjligtvis att vi, jag vet inte, vi kanske köper vissa skins bara för att ha ett visst tema och liknande. Men framförallt så kommer det vara till att göra grejer som på något sätt ändå involverar er och som ändå gynnar er på något sätt. Utöver det hörni, så vill jag bara som alltid tacka så fruktansvärt mycket för all support. Ni är helt otroliga verkligen. Det är skitkul att få spela för er och streama för er, och att ni vill vara med och att vi kan bjuda in er, och för vi försöker verkligen involvera er. Som jag talade om tidigare, så är det ju så att vi vill skapa ett community, ett party community där vi bara ska festa och ha det bra och ha skitkul tillsammans hörni.
Och dessutom så ska vi ändå prata lite om prenumeranter. Så ni vet så har vi cirka ungefär 230 subscribers just nu. Och det ökar ju ständigt och det är jättekul att se. Däremot så 250 subscribers kommer vi inte att göra någon giveaway på. För vi gjorde indirekt en giveaway när vi gjorde 200 subscribers för att vi trodde att vi hade 250. Men skitsamma. Vi kommer att köra 100 subscribers från och med nu. Och alltså var 100 det. Så att vid 300 kommer vi göra en. Sen kör vi en vid 400, en vid 500, en vid 600 och så vidare och så vidare. Och sådär. Så får vi se lite hur fort det går. Går det väldigt, väldigt fort, då kanske vi måste tänka om lite och sådär. Och går det inte alls så fort, då kanske vi går tillbaka till att köra 50 också. För att varför vi gör det är ju inte, ja självklart är det ju för att växa och det hjälper ju när folk hör att det är giveaways. Men framförallt så är det för att vi vill ge tillbaka till er för allt grymt ni gör mot oss och till oss. Ni har gett, fan ni har gett mig, jag fick sedd igår. Vad är det för jävla grej? Alltså, bara för att kvacksalvare heter han, tack så jättemycket hörru. Det, alltså, det är alldeles för snällt. Men bara för att han ville en vän av mig, nej men då giftade han mig. Alltså roligt, ja, det var sjukt kul. Och jag tackar, jag är så tacksam för det. Det är ju alldeles för snällt. Vi kommer att fortsätta pumpa ut hörni. Vi kommer möjligtvis att ordna med ett nytt schema igen där vi laddar upp några gånger i veckan och sen streamar vi. Men just nu så känns det roligast och bäst att faktiskt streama. Men jag ska försöka pumpa ut en, kanske två. Jag ska satsa på en och sen om jag har tid och så pumpa ut två videos i veckan. Nu äntligen har jag fått igång min mic igen. Jag vet inte vad som hände igår. Igår skulle det funkat, men det skete sig precis när jag skulle börja streama. Men nu funkar det i alla fall. Så nu äntligen är ljudet lite bättre också. Det kommer ju vara mycket, mycket roligare att just redigera då, när man faktiskt hör vad man säger utan att det bara distar i öronen och blir jättehögt och sådär. Men hörni, tack återigen för 71:e gången nu. Och vi ses i nästa video eller livestream.